Jag tycker inte att det är svårt. Det spelar ingen roll. Ju längre man är på det, desto svårare blir det. Nej, men inte svårare. Nej, jag menar. Det är annorlunda. Man gör andra grejer. Jag menar att man tränar inte på det som man behöver. Vissa grejer tycker jag är så bra. Att grejerna kommer att träna det också. Ta svärdet och döda han då. Oh, yeah.